Taking all I have and now I'm laying it at your feet. You'll have every failure, God. You'll have every victory. Oh. Oj! Tack. Gud, Irina. Vilken fantastisk hyllning till din mamma. Tack så mycket. Vilket vackert sätt att göra det på. Och vilket vackert sätt att berätta en berättelse med sin konst. Jag har aldrig sett något sånt här förut. Men jag blev så himla förtrollad. Jag är i chock över hur vackert det här var. Helt otroligt alltså. Verkligen. Tack så mycket. Du blir ju lite som en dirigent som orkestrerar fram då det här konstverket. Så det var verkligen häftigt att se. Tack så mycket. Tack snälla för att du kom hit och delade med dig av ditt hjärta till oss och din talang. Tack Sara. Du har berört oss alla. Vi ska rösta. Jag börjar. Jag har njutit av den här konstformen förut. Faktiskt också då av en artist från Ukraina, lustigt nog. Det som du gjorde blev mycket starkare för mig, för du berättade en historia och du gjorde det personligt och då träffade det mycket djupare. Jag skulle älska att få se dig göra det här igen. Det är ett ja från mig. Tack. Alltså jag är otroligt överraskad och jag tycker verkligen om dig jättemycket. Vill gärna se dig igen. Det är absolut ett ja från mig. Tack. Självklart ja från mig. Tack så mycket. Men man vill ju visa upp det här för fler människor, så ja. Tack. 4 stycken ja. Du har gått vidare. Grattis. Oj, hur mår du? Ja, det är bra. Ja, du knäckte mig alltså. Helt otroligt. Gud, jag är helt i chock över att jag älskade det där. Jag förstår det. Ja, och att hela publiken som ser det här blir, alla slås ju av, men gud, kan man ens göra så där? Och det är så häftigt att man får se någonting genuint som man inte har sett förut. Ja. Tack för att du påminde oss om att konst kan vara så här vackert. Ja, tack. Det kändes på riktigt. Tack så jättemycket.